2. Kör! Lopp 9 är igång. V54, V32. Snabbast ut är 2 Polarskott. Där bakom 3 Birken BL. Utifrån 5 Huldra. Tappstart för 13 Klackleja. In i första sväng leder 2 Polarskott. Fram som andra häst 5 Huldra. Invändigt 3 Birken BL. Galopp en bit ner för 11 Kutmelvin. Galopp även för 14 Lyckeprinsen. Där framme i tät Oskar Kjellin Blom bakom 2 Polarskott. Får på utsidan 500. 500 meter en 35,1. Galopp för 500. 2 varv kvar för 2 Polarskott där bakom 3 Birken BL. Som första häst i andra spåret 10 Tinngnist. Andra utvändigt 7 Höstbosune. Galopp för 8 Heddarna Nock. Fram då som femte häst 4 Tiram. Lägger ner invändigt 9 Lax. Erik har på sin utsida 6 Morten. Funnit benen har 8 Heddarna Nock. Längre ner invändigt 12 Tyrielden. Följs av 5 Huldra. Fram där bakom 13 Klackleja. I kapp också 14 Lyckeprinsen. En ny galopp för 11 Kutmelvin. 1000 meter 33,1. Diskvalificerad nummer 11 Kutmelvin. Lars-Erik Karlsson. 1450 meter kvar för 2 Polarskott. Har i ryggen 10 Tinngnist. Fram som första häst i andra spår 4 Tiram. Galopp då för 10 Tinngnist. Som tredje häst 7 Höstbosune. Fram invändigt 3 Birken BL. På väg upp mot passering 1500 meter i täten Thomas Lönns 2 Polarskott. Har nu på utsidan 4 Tiram. Ner i rygg på ledaren 7 Höstbosune, 1500 meter, en 33. Dryga kilometern kvar för 2 Polarskott. Tar på utsidan 4 Tiram. Ny galopp för 14 Lyckeprinsen. Ut i andra utvändigt 7 Höstbosune, invändigt 10 Tinngnist. Lucka till femte hästen 6 Morten. Som galopperar. Finner dock benen snabbt fram däremellan. Diskvalificerad nummer 6, Mårten Ulf Olsson. Ut på sista bortre långsidan leder gör 2 Polarskott. Har i ryggen 10 Tinngnist. Först i andra spår 4 Tiram. I andra utvändigt 7 Höstbosune. 2 varv på en 32,7. Denna kvartett har ryckt ifrån övriga framme som femte häst nummer 13 Klackleja. Tar upp jakten längre ner, gör 12 Tyrielden. Drygt 400 meter kvar, vi är inne i slutsvängen, leder gör nummer 2 Polarskott. Utmanas av 4 Tiram. Rygg på ledaren 10 Tinngnist. Via spåren provar nu också nummer 13 Klackleja. Ut i tredje spåren bit ner också nummer 7 Höstbosune. Strax vid upploppets början leder gör Oskar Kjellin Blom och nummer 2 Polarskott. Luckan då för nummer 10 Tinngnist som direkt kopplar greppet för Olle Alsén. 100 meter kvar för 10 Tinngnist. Olle Alsén är på väg mot en bekväm seger bakom nummer 10 Tinngnist. Hemmaseger Olle Alsén, 10 Tinngnist för 2 och 4. Had a girl, or should I say, she once had me. She showed me her room, isn't it good, Norwegian word. She asked me to stay and she told me to sit anywhere.
So I looked around and I noticed there wasn't a chair. I sat on her rug, biding my time, drinking her wine. We talked until two, and then she said, it's time for bed. She worked in the morning and started to laugh. I told her I didn't and crawled up to sleep in the bath. And when I awoke, I was alone. This bird had flown. So I lit a fire. Då har vi resultatet klart och härifrån lopp 9 vid Femmans fjärde avdelning vid V3s andra. Exigen till nummer 10 Tinnignist och Olle Alsen som vann på tiden 32,4. Tvåa nummer 2 Polarskott, tre nummer 4 Tiram. Ordningsföljden 10-2-4. Vi hälsar segrande ekipage välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Hederspriset till segrande hästs ägare. Ja, nyförvärvet vinner direkt. Vilken drömstart, Olle. Ja, verkligen. Roligast var att sålt han i 20 andelar. De sista andelarna blev såld idag, så det fanns folk som köpte han idag och han vann idag. Härligt. Du, berätta lite hur du fick tag på hästen. Jag är ju bekant sedan många år genom Björn Linder med Even Elvenäs. Han ringde till mig och sa, nu må du lyssna lille gutt, nu har hästen för dig. Och då var det bara att lyssna på hans. Det var genom Even jag köpte den. Och sen så hade du gett bra information också. Man kunde se snabbjobbet på din YouTube-sida. Ja, jag är en modern kille. Uffe Lindfors hjälper med det där, så det är han som sköter. Men jag tycker det är bra service. Det finns mycket filmer där för de som vill se. Vad säger du om loppet då? Det kändes som att ni sprang och sprang och det hände mycket under vägen. Ja, jag ville ju vara väldigt, väldigt snäll med han. Och jag hade bestämt mig för att jag skulle försöka undvika döden. Så gick jag ner i rygg. Sen pullade han sig nästan till i fel 1300 kvar. Sen kom jag upp i samma rygg ändå och fick jag lucka på beställning. Och han hade nog vunnit om jag hade backat runt om, men nu slapp jag ju det. Och upploppet ner då, hur kändes det då? Ja, det kändes ungefär som det såg ut. Det var väldigt lugnt och skönt. Härlig start. God tur framöver då. Stort grattis. Tack så mycket. Säger alltså Olle Alsén som segerdefilerar bakom Tinnignist. Game is on again. I love her all of
10, Tinnegnist blev 5,25, platserna 2,08, 2,19, 9,99. Platserna 5,25, vinnaroddset 5,25, platserna 2,08, 2,19, 9,99. Tinnegnist är uppfödd av Martin Fjeldveit och AB Totland ifrån Norge. Och Länsen från Österfärnebo, han både äger, tränar och kör hästen till seger.